Herregud. Var har ni hamnat nu någonstans? Va? Idag är det första gången de är ute på gräsmattan. Vi testar hur det är. Spännande. Och spännande och kallt tycker de att det är. Kallt åt fötterna. Och de har hittat ett litet jordhål som någon annan större har grävt upp. Var hamnar ni någonstans? Hej på lilla Petronella. Det var en lång tråd. Det var en lång tråd som åkte förut. Det är lite mustigt. Det rufsar kanin med att kolla läget också. Ja. Oj, kom lilla Petronella. Hej Petronella! Ja? Jag tycker du att det var mojset bara? Hej! Ja, är ni inne? Här ringer du Per och era lilla Petronella. Och akta för dig, försiktigt! Hej Petronella, du är också lite morskröten. Ja, du vill inte lätta allt, men nej, det blir jobbigt. Det blir jobbigt. Och ni andra, ni får veta sen vilka pojkar ni får. Jag vet inte om jag orkar ändå upp. Oj, oj, oj. Och ni är för fan, ja. Herregud. Titta på Petra, är på rufsa då, här borta. Hon undrar vad det är för någonting. Det är för någonting rufsa. Det är små barn. Va? Kaniner kanske. Ja, jag tror hon har skaffat en pojkvän till mig. Nej, det är inte en pojkvän till dig rufsa. Och bilarna susar. Här också. En bajsar här också. Poja, kom ja, kom. Jag gick på stopp för att komma in igen. Det var en till hög, två höga till här uppe. Okej. Okay. Vad skitduktiga, va? Jag tror det får räcka, nu har vi filmat över 3 minuter. Hej då!